Efter fem tunga förlustår så har Saab vänt trenden. 1994 blev ett vinstår. 700 miljoner i vinst istället för 1,3 miljarder i förlust som året innan. I måndags var det presskonferens i Stockholm och här får ni en intervju med vdn Keith Butler-Wheelhouse, gjord speciellt för TV Fyrstad och serien Framtid i väst. Det var en mycket belåten företagsledning som kunde berätta om den efterlängtade vinsten. Det är fem år i rad nu som Saab gått med förlust, sammanlagt 10 miljarder kronor. Vändningen den kom andra kvartalet förra året. Flera faktorer har bidragit till det positiva resultatet. En ökad försäljningsvolym, gynnsamma valutakurser, ökad produktivitet, sänkta materialkostnader, ett komplett 900-program och den nya V6-motorn. Och Keith Butler-Wheelhouse hoppas företaget ska visa vinstsiffror också i fortsättningen. Will you now continue to show black figures the coming years? Oh, we hope so. That's certainly the intention. Yes, it is. Once into a profitable position, it would be very sad if we went backwards at this point in time. Right now, the industry in Sweden are really booming. Actually, you should earn more money in these good times, shouldn't you? Well, I think you should always earn more than you do. In fact, it would be wonderful if you could sort of double your profits every year for 5 years. I must, however, say that all things being equal, I'm very pleased with the result that we came up with in 1994. It's significantly ahead of what we budgeted internally for ourselves. Yeah. Your owners are very patient, aren't they? Yes, you know, they are. But I think if you look at both of them, neither of them are what I would call short-term profit-motivated companies, neither the Saab Scania Group. You couldn't group. Have such owners, could you? You could not in our industry. No, you actually couldn't. I mean, we're not in the, you know, sort of consumer goods where you can come and go quickly, make one-year investments and amortize them. We are in an industry that's very capital-intensive and requires good planning, good long-term strategy to be successful. So as a gentleman I used to work with once said, you know, it's not a business for the faint-hearted. and it really isn't. I mean, it's something that you have to stick with through the bad and the good times in order to get to an overall long-term result. 5 years ago, Saab had about 15,000 employees. Today, yes. It's between 7,000 and 8,000. Correct. What will happen this year with the number of employees? No, we plan to be around the same number. We'll take on some people in development. We'll initially perhaps increase in production, but then we won't rehire people who leave us and so on. So we'll have some attrition. And what we're hoping for is, in fact, to produce a lot more cars, over 100,000 cars, another 10% improvement on last year, and to do that with the current workforce. So we won't be shrinking the workforce as a plan, but we won't let it grow either. And we'd like to. So when it comes to fighting the unemployment in Sweden, the government cannot turn to us. No, I don't think so. In point of fact, I think we could still. Long term, we've got to do one of two things: either shed more people, which I don't think is the route we'd like to take. We'd like to think this is the bottom of that process. We'd now like to try and grow our volume and thereby increase our efficiency, because we're really still not at world competitive efficiency. Inom några år ska tillverkningstiden ha minskat från dagens 40 timmar per bil till 30 timmar. Och miljardinvesteringen i det nya måleriet kommer att höja produktionskapaciteten med minst 40 000 bilar. Vad gäller modellutvecklingen är en ny 9 000 bil målet, men när eller vilka variationer, det vill man inte kommentera. Däremot så har man inte upprättat något samarbete med Volvo, man talar inte ens med varandra. Are you talking to each other, Saab and Volvo? No, not on anything to do with any kind of cooperation that would be meaningful to the outside world. No, we're not. Can you learn anything from each other? Of course. Oh yes, of course we can. What can you learn from Volvo? How to sell 350,000 cars. That'd be a nice lesson. If they've got that on the back of a postage stamp, I'd love to read it. Do you envy them? Oh, I envy their sales. I think I'd love to sell 350,000 Saabs. That would be marvelous. And you will stay in Trollhättan? Oh, yes, I've got no plans to change what's going on at the moment.
really enjoying it, enjoying the job, and you know, hoping to be with Saab for some time to come. Okay. Ja, han tyckte att det skulle vara kul att lära sig att sälja 350 000 bilar. Men på Saab så tycker man också att man har en del att lära ut till Volvo. De är lite som hund och katt, de där två svenska biltillverkarna. Men när det blir vinst nu för Saab så är det ju inte bara en fråga om produktionen, utan det handlar också om försäljningen, för bilarna måste ju säljas. Jan Ivansson, du är chef för Saab-bana i Trollhättan och du är ordförande i motorbranschen här i Fyrstadsregionen. Det här är lite av Saabs hjärtland. Säljer ni mer här än i andra delar av landet? Ja, självklart gör vi det. Det har ju med närheten till vår fabrik och lojaliteten och att man jobbar och köper sina egna produkter. Men alla Saabar man ser köra omkring i Trollhättan, de är inte köpta? Det är klart att vissa finns ju tjänstebilar inom fabriken, provbilar och liknande som vi ser. Så det blir en viss överrepresentation. För det känns så där när man kommer till andra delar av landet att vara lite Saabar de har. Ja, det känns skönt att komma tillbaka hem igen och se märket på, rulla på vägarna. Mm. Hur mycket ökade er försäljning i Trollhättan i fjol? Ja, om vi ska tala i rena siffror så ökar de från 350 bilar upp till 600. Så det är en ganska markant ökning. Är det ett rekord, 600? Nej, det är det inte. Det var mer på mitten 80-tal. Mm. Så vi har inte tagit igen allt som är tappat ännu? Nej, vi ska vara ärliga och säga så här att om vi ser vilken bilförsäljning vi har i Sverige, då får vi titta totalt, så säljer vi på slutet av 50-talets nivå. Dryga knappt 160 000 bilar mot rekordåret 88 som var 340 000. Mm. Så vi har mycket att ta igen. Vad är det som påverkar bilförsäljningen då? Vad är det som gör att vi handlar eller inte handlar? Jag tror det är vi människor, hur vi tror på framtiden och de signaler som sänds ifrån genom massmedia, genom våra politiker och sådana saker. Ett val påverkar det? Mycket. Det kan vi se under 1994 som då var två val. Först riksdagsvalet och sen EU-valet. Vi sålde alltså på en nivå första halvåret på dryga 200 000 bilar i Sverige. Men sen stagnerade försäljningen och var under valtiden kan man säga mycket låg. En utredning om nya taxeringsvärden på villor. Är det något som slår igenom på bilförsäljningen? Ja, det gör det säkert. Det är ju så att vi människor får vi signaler via massmedia. Via till exempel att en politiker som Göran Persson går ut och talar om att vi ska strama upp vår ekonomi. Så reagerar människorna negativt. Speciellt då privatpersoner. Hur snabbt glömmer vi då? Ja, två veckor upp till en månad så är vi tillbaka igen. Så det gäller att signalerna kommer för tätt. Men då är vi hos er igen och går där och tittar. Ja, det finns nog en... Det är ju så här att vi tappar volym på bilar totalt i Sverige. Då utskrotningen är större än vad försäljningen är. Så egentligen finns det ett uppdämt behov av nya bilar? Ja, det har vi handlat och hoppats på i många år. Nu. Det är de sista fem åren, men det är helt klart att det finns ett behov. Har du någon uppfattning om hur gammal medelbilen är? Ja, det var en svår fråga, men jag kan säga så här då att medelbilen i Sverige är mycket äldre än vad den är ute i Europa och speciellt Japan till exempel. Kan det hänga någonting ihop med att våra egna bilar är rätt dyra? Ja, det kanske har med priset att göra. Det har säkert också med hur vi människor lever i Sverige. Mm. Bilen är en frihetssymbol för oss och vi blir ju mer och mer beroende av den. Och man använder sådana här planer på bilköp som lite av en konjunkturbarometer. Man ser vad har folk för förväntningar på framtiden. Men vem är det som genomför ett bilköp idag? Är det privatpersoner eller är det företag? Om vi tittar på Sverige totalt så tror jag att 70% är företag som köper idag. Men om vi tittar i vår region så eftersom vi då har en bilfabrik här, vi har bilfabrik i Göteborg, så finns det ganska mycket privatpersoner. Så vi är kanske på den sidan överrepresenterade här i regionen. Men även företagen har alltså väntat med att byta sina bilar under de här åren? Ja, det är ju så här att finns det en osäkerhet på marknaden så vill väl företagen också fylla sina orderböcker. Bara se om hur konjunkturen går och utvecklas. Och på det viset så har man väntat. Man har skjutit på sina investeringar kanske ett år. Förlängt sina avtal och liknande.
Betyder det här att det kommer att vara en väldigt bra köparens marknad för begagnade bilar framöver? Ja, det är så här att det finns ont om begagnade bilar. I och med att det finns inte, man har sålt väldigt lite nya bilar, så är det ju så att det är kommunicerande kärl. Det blir ju alltid en begagnad kvar efter ett nyköp. Mm. Och det är när man har låg nybilsvolym, då börjar det också bli ont om begagnade bilar. Men nu om det vänder, om vi börjar köpa mer nya bilar, då får ni också mer begagnade bilar för kunderna att välja på. Ja, det hoppas vi. Om och även för kunden, förlåt. Om du kommer hit om ett år och läser av försäljningen under 95 och jämför med 94, hur mycket tror du kommer öka då? Blir det 70% ökning igen? Det tror inte jag. Jag tror att det har stagnerat lite grann nu. Och jag tror att kan vi hålla samma nivå 1995 som 94, då ska vi vara glada. Vi vet att vi har en skuldbörda att betala, och jag tror att det kommer att inverka negativt på vår bransch. Ja, vi får se. Du får vara välkommen tillbaka om ett år, så får vi läsa av. Tack Jan Ivansson. Nu är det ju så att när det går bra för Saab, så kanske vi ska ta och för en gångs skull glömma det där med utsläpp och buller och miljödebatt. Och titta på någonting som jag tycker man kan njuta av, som är rent av häftigt. Framtid i väst, nu på lördag 10.05. Titta då. Riskkapital, det är de där sista kronorna som behövs för att en idé ska kunna utvecklas till produkt, lämna ritbordet, gå in i produktion och så småningom nå sina kunder. Och det är den sortens pengar som det är ont om i Sverige idag. Bankerna får kritik för att de inte tar några risker i bankkrisens spår. De där särskilda utvecklingsbolagen som inrättades med löntagarfondspengar, de får också kritik för att de inte tar några risker. Och den gamla utvecklingsfonden i länen som är omgjorda till ny skepnad Almi Företagspartner, de får stundtals också kritik för att de inte tar några risker. Så det funderas på många håll hur man ska kunna skaffa fram pengar, inte minst i fackliga kretsar där man ju läser av bristen på riskkapital i den fortsatt höga arbetslösheten. Och Christer Stenberg, du är ordförande i LO-sektionen här i Uddevalla och du arbetar på ett allaktivitetshus för arbetslösa i Trollhättan. Du ser effekterna av det här varje dag.
Du vill starta en fyrstadsfond. Hur ska du få ihop pengar till den? Jag tror att vi måste bli lite okonventionella för att hitta lösningar. Det här är ju en bricka då i det hela bara, kan man säga. Och idag går ju företagen rätt bra. Och jag tycker väl att företagen kunde vara med då och satsa i en sån här fond. Och då om alla gör det, då blir det rätt mycket pengar faktiskt. Jag tror att det är så att om varje företag satsar en tusenlapp så blir det 5 miljoner. Och jag menar, det här handlar ju om att man hjälps åt, va. Och även då innan det här skedet att man använder samhällets resurser och utvecklar produkter. För det finns mycket idéer i Sverige och de ska vi ta vara på. Men 5 miljoner, det låter inte särskilt mycket. Nej, jag menar inte att man skulle samla bara ihop 5 miljoner. Utan det var som ett exempel, va, på att det inte behövs kanske så väldigt mycket pengar från varje företag för att det kan bli mycket. Och det är väldigt många företag som kan få nytta av det senare då. Men tror du att de andra företagen som ju också har sina risker att tänka på, att de skulle vara villiga att satsa pengar för att hjälpa nya företag? Ja, det tror jag. För det har man alltid nytta av i andra hand. Att det finns en bra företagsamhet i regionen. Va? Ligger det inte närmare till hands för dig som socialdemokrat att föreslå att staten går in och stöttar företag? Jo, det här är ju ingenting som är en lösning, total lösning. Utan jag tycker också att både staten och tycker också att bankerna ska släppa lite grann på sina livremmar och kunna gå ut och ge riskkapital. Men det här är en del, va? En liten bit i det hela. Lars Bäckström, du är riksdagsledamot för Vänsterpartiet och du har motionerat om en fyrstadsfond. Och det betyder att du vill stödja företag med riskkapital. Vad är det för vänsterpolitik? Det är vänsterpolitik att få fler jobb och få starka företag. Det är uttalad vänsterpolitik. Va? Som vi såg här nu, så får inslag från Saab. Va? Det är ett stort vinstgivande aktiebolag. Va? Men de flesta företag är inte sådana. De flesta företag är företagare. Små företag utan anställda egenföretagare. När man pratar om riskkapital pratar man nästan alltid om aktiebolag. Men vilka man skulle stödja egentligen? Det är de små egenföretagarna, handelsbolagen. Det är de vi måste få fart på. Och det kan vi göra genom att få fram ett sånt här företag, riskkapitalfond för Fyrsta. För banksystemet fungerar inte idag. De är konvalescenter. När fan blir gammal då blir han religiös, brukar man säga. Är det verkligen din politik att, så att säga, ge bort skattepengar när de riktiga kapitalisterna inte satsar? Ja, vi ger inte bort. Utan vad det är nu, det är ju att svenska småföretag får ju, de klarar ju inte av att låna för att räntan är så hög. Bankerna har pengar men räntan är så hög att företagen inte har råd att låna, de här småföretagarna. Och då säger vi att ge en subvention på räntan med 2% netto så kan de ha råd att låna. Och det kan vi finansiera på bland annat genom att höja bolagsskatten för de företagen som går så jättebra. Saab betalar 28% i skatt i Sverige. Skulle Saab lägga till Tyskland skulle de betalat över 50% i skatt. Mm. Men ska vi ha några pengar tillbaka på de här satsade skattepengarna? Eller är det bara antalet nya jobb som ska vara vinsten? Ja, nya jobb är pengar tillbaka. Det finns inget effektivare sätt att ta ner underskott än få fler människor i arbete. Så eftersom vi har en tvådelad ekonomi i Sverige. Några företag som går jättebra och så många företag som har det jättesvårt, va? Och den här statistiken, va, det är liksom ena foten i spisen och ena foten i sörja. En tudelad ekonomi. Och det måste vi bryta upp och då måste vi stödja de här små företagen, handelsbolagen, de enskilda firmerna. Genom ett räntesubvention men också få fram riskkapital till de riktigt små företagen. Mm. Och då behöver vi en Fyrstadsfond. Ja, man säger att det är i de små företagen som sysselsättningen kan komma framöver. Och den som har en idé och ett företag brukar ju då vända sig till bankerna. Men igår så sa SE-bankens ordförande att det finns ingen som vill låna. Inga privatpersoner och inga småföretag. Stämmer det här, Lars Hjalmarsson från Sparbanken i Uddevalla? Ja, att det inte skulle finnas någon som vill låna, det är väl inte riktigt sant. Men, för det är klart att det är många som vill låna. Men det som man säger från SE-banken stämmer väl också då att våran utlåning minskar, men det beror ju mer på att man lånar inte för att köpa utan man kanske sparar för att köpa. Man amorterar sina krediter istället. Man har blivit lite försiktigare med det här med att låna pengar. Får man låna av er? Ja, oh ja, de är mycket välkomna att låna pengar.
Anders Eklind från Nordbanken i Uddevalla. Är det samma sak hos dig? Får man låna hos dig? Man får mycket gärna komma och låna hos oss på Nordbanken också. Men det stämmer ju det här. Det Lars sa att folk, privatpersoner, har minskat sitt lånebehov och sparar istället. Och företagen är också försiktiga. Och vad beträffar det här med riskkapital och att bankerna lider av någon slags konvalescens kan inte riktigt hålla med om, för att det är så att vår verksamhet är då i lag reglerad. Och där står det att vi får inte låna ut riskkapital, utan vi ska ha utlåning mot goda säkerheter. Men det är ju också en fråga om hur goda säkerheter ni ska kräva. Är era krav på goda säkerheter högre idag än vad de var för några år sedan? Det vill jag väl hålla med om, att de är högre idag än vad de var 89-90 när vi då var i den här avregleringen av finansinstituten. Det fanns gott om pengar och alla bankerna ville öka sina volymer. Då såg man nog lite, kanske lite för lite på det här med säkerhetsbiten. Det ser vi mera på idag. Har ni för höga krav idag, Lars Hjalmarsson? Ni får kritik för att det är för svårt att låna i bankerna. Nej, jag tycker inte vi har för höga krav. För att man ska komma ihåg att det som skedde i slutet på 80-talet, det var mer exceptionellt. Vi har återgått till det som fanns egentligen, en sund utlåning som fanns före avregleringen. Att vi ställde lite större krav på det här med säkerheter. Man ska också komma ihåg att det är ju faktiskt våra insättares pengar vi lånar ut. Det är ju inte våra pengar. Mm. Så bankerna gör bara sitt jobb, det är vad ni säger. Almi företagspartner Nils Karlsson, ni kopplas ofta in när man då måste ha fram de där sista kronorna som bankerna inte ställer upp med. På vilket sätt kan ni hjälpa till? Du har sagt i en intervju att ni kan bidra till finansiering av intressanta företag och deras affärsutveckling. Ja, det stämmer väl det. Vår roll är att dels jobba med affärsutveckling, och det vill jag betona då. Vad vi lägger i det är att det finns bra affärsplaner och att det finns goda möjligheter att göra bra affärer för det nya företaget eller det existerande företaget. Och där lägger vi ner mycket kraft för att försäkra företaget om att man går i rätt riktning och att man utnyttjar den potential som finns och det kunnande som finns både i företaget och runt omkring företaget. Så det är en processverksamhet som vi lägger ner mycket kraft för att utveckla både nya företag och existerande företagsamhet i regionen. Men ni säger sen också nej ibland. Ja, absolut. Sedan är det riktigt att vår roll är att vi kan komplettera upp finansieringen i både existerande och i nya företag, där vi ofta samverkar med en rad finansiärer, mycket ofta med bankerna, privata finansiärer och andra. Och där då vi spelar en kanske riskkapital, vet jag inte om det är rätt namn, men vi har inte så höga formella säkerheter, utan vi söker de säkerheterna i kunnande och affärsmöjligheterna i företaget. Mm. Hur det kan gå till när man behöver riskkapital, det ska vi prata med Claes Nordevik lite grann om. Han är med oss på telefon ifrån Körn, och du har utvecklat ett nytt avgasrör som du har en marknad för. Du har en maskin, du har en lokal och du har egna pengar att satsa. Är du med oss på telefon? Ja. Välkommen hit. Tack för det. Du tog din idé och gick till banken. Vad sa de där? Ja. Tillfället så hade vi en bank som vi hade haft som affärsbank under många år tidigare. När vi hade en livsmedelsbutik som vi övertog från min far, jag och min bror. Och, fick du några pengar på banken? Nej, den banken tittade lite på det här projektet med det nya avgasröret och tackade nej. De hade även i det läget, och jag hade också suttit ihop med Almi då, som heter Utvecklingsfonden, i det skedet. Fick du några pengar av dem? Nej. De gjorde en utredning om det här avgasröret utan att komma och ta kontakt med mig själv. De gjorde en bedömning och utgick ifrån en artikel i Teknikens Värld som stod för några år sedan, där jag själv hittade projektet.
Du fick en ganska grund utvärdering tyckte du av ditt projekt och sen var det så att säga stopp, inga pengar. Ja, deras tekniker som de anlitade in från Göteborg som skulle värdera det här projektet, han sa att det kommer inte att fungera tekniskt. Det beror på att man, när man presenterar en ny produkt i pressen så kan man ju inte gå ut och tala om exakt hur produkten ska se ut och tillverkas innan den är helt färdigutvecklad. För då går man ju och talar om för konkurrenterna hur man har tänkt att göra. Så hade de bara vänt sig till oss, den här utredaren från Göteborg, så hade han mycket väl fått uppgift på hur vi har byggt upp det. Nu när jag har pratat med henne efterhand, talat om för den hur röret ser ut, så håller han fullständigt med om att det fungerar. Mm. Claes, vi ska fråga här bankerna vad de säger om de besked som du har att lämna till dem här. Ja. Vad säger du, Lars Hjalmarsson? Nu vet jag inte om Claes har varit på mer än en bank och mer än en bank har sagt nej här, men jag tycker det är viktigt. Vi är i alla lägen kanske inte professionella att bedöma, men vi försöker så gott vi kan då att hämta in uppgifter om företaget, om produkten, om marknaden, och sen försöker vi göra en bedömning utifrån det då. Och det är klart att jag, eftersom jag inte varit med i det här, så har jag svårt att se varför man har sagt nej då. Men är det någon mening med om man får nej på en bank och går till en annan bank? Ja, jag tycker man ska försöka på flera ställen, ja. Så det är inte det så, Anders Eklind, att om man har varit på en bank så tänker ni att de har varit hos Sparbanken och fått nej, då var det nog ingen bra idé? Nej, så är det definitivt inte. Det här är ju naturligtvis saker och ting som bygger på subjektiva uppfattningar, och det är olika människor inblandade, och det är klart att man kan ha olika uppfattningar om affärsidéer. Så att det är klart att man ska gå på de banker som man har möjlighet, definitivt. Nils Karlsson, vad säger du? Ni får kritik för att ha gjort en tämligen grund utvärdering av de här idéerna. Känner du igen det? Du, jag kan inte kommentera det aktuella fallet. Va? Vad man kan säga här, vad jag uppfattar Claes har, det är en ganska god beskrivning av en ny produkt. Här ligger eventuellt en uppfinning. Eller det ligger en uppfinning i grunden, kanske ett patent. Någon gång fick jag beskrivet den här situationen som djävulens cocktail. Och låt mig då bara beskriva vad det är. Nämligen att det är en ny produktionsteknik som man ska bedöma om det är möjligt. Det är en ny produkt som ska testas, godkännas antagligen av en rad instanser. Nu vet jag inte exakt detta, men ofta är det så. Man ska ut på marknaden, möta nya kunder, och man har ett nytt företag. Så att man har en rad mängd osäkerhetsfaktorer. Dessutom ligger det här utlagd i en annan mycket kritisk faktor, nämligen tiden. Det tar tid att utveckla det här, och tid kostar pengar. Så det här är en mycket komplex situation att bedöma. Men gör ni alltid, tycker du, en tillräckligt grundlig utvärdering? Eller kan det vara så att företagare blir avfärdade? Jag tror att vi försöker gå ner i djupet så gott vi kan, va? Och också tillsammans förhoppningsvis med företagaren resonera om möjligheterna. Sen till slut så, om vi tvingas ta ett ställningstagande, så måste vi också leverera ett svar då. Och det kan variera beroende på hur de här osäkerhetsfaktorerna värderas och hur partnerskapet värderas. Mm. Claes Nordvik, hur många jobb skulle din verksamhet kunna ge om du kommer igång med produktion? Ja, jag är ju så att jag har ju då ensamrätten för den här produkten för Skandinavien. Skandinaviens årsbehov på eftermarknaden är 3 miljoner avgasrör. Min målsättning är att jag ska sätta en budget på att sälja 20 000 avgassystem första året. Och för att tillverka de här 20 000 avgassystemen då, så går det åt 2 stycken arbetstillfällen på själva fabriken. Va? Men givetvis så får det också ut folk på fältet för att då presentera det ut och sälja det. Det är ju helt, en sån här produkt säljs ju inte själv, utan det är ju så med alla nya produkter. Det som är unika med den här produkten man kommer att sälja den, det är väl det att det är något som skiljer det traditionella. Traditionella avgasröret idag, det ser ju ut i princip bortsett från katalysatorn. Likadant som det gjorde till A-Forden. Men det skulle ge 2 jobb direkt i din tillverkning, ja, och sen ytterligare jobb i försäljningsledet. Ja. Om du nu ska ha igång den här tillverkningen som läget är för dig just nu, så vet jag att du har satsat 1,7 miljoner i eget kapital, och du skulle
som läget är nu behöva fram ytterligare 2 miljoner. Du är uppe i så fall i 3,7 miljoner. Och hela din produktionsapparat och allt kring det hela, det kräver omkring 10 miljoner. Då skulle du ha satsat 37% egna pengar. Har du varit med om det när du var i livsmedelsbranschen? Nej, då satsar man ju inte sådana. Utan det är väldigt unikt, och det sa de ju även vid de tillfällena vi hade på, med utvecklingsfonden också. Att det är väldigt sällan man ser någon som har så mycket eget kapital. Mm. Tack ska du ha, Claes Nordvik. Christer Stenberg, LO-sektionen, har du fått vatten på din kvar nu? Är det för höga krav för att få fram de nya jobben? Ja, det är det. För höga krav, du menar när det gäller utbildning och sådana här bitar? Nej, när det gäller att företagarna måste ha stora egna insatser i pengar räknat. Ja, absolut. Det är det. Sen finns det ju en stor bit också till, givetvis. Och det är ju, som flera har sagt här, antytt i alla fall, att man måste ha igång efterfrågan i Sverige. Det såg vi ju när det är bilarna också, va? Att efterfrågan är fortfarande väldigt låg i Sverige. Och det kan jag tänka mig, det är väl den största presenten vi kan ge till företagen och nyföretagen också. Men riskkapitalet är nog nummer 2, tror jag. Och då måste vi använda okonventionella medel och inte titta bara på hur man gör på andra ställen, i andra länder och så här. För då kommer vi inte lösa arbetslösheten. För där har de ju en 8-10% i Europa exempel, va? Vi måste hitta nya idéer i Sverige. Hur nära är du att kunna starta en fyrstadsfond? Skulle LO-sektionen i Uddevalla kunna starta den, eller hur ska det kunna gå till? Vi ska ha ett stort möte för hela Sveriges träffpunkter sådana som jag då, och diskutera det här uppe i Trollhättan. Massa olika idéer hur vi ska kunna lösa arbetslösheten i Sverige. Och det här kommer vara en del. Så vi får se när vi har haft det här mötet hur vi agerar. Och det ska vi ha i mars, i slutet på mars. Lars Bäckström, din idé med fyrstadsfond, det finns ju redan statliga pengar till risker i de här sammanhangen. Räcker inte det? Ja, bevisligen så räcker det inte. Jag har träffat mycket fackföreningsfolk, jag har träffat mycket företagare. Och det finns ingen som har sagt att de är nöjd med läget. Jag tror ett väldigt bra exempel vi fick här, hur det kan fungera, när jag nämner livsmedelssidan. Sen är det ICA-modellen. Där går ju ICA-förbundet in och stöttar den handlare med kapital. Och sen allt eftersom företaget konsoliderar sig så går ICA-förbundet ut med kapitalet. På samma sätt skulle en sån här fyrstadsfond kunna fungera. Stötta en företagare med riskkapital, och sen när företaget stärks så går man ur med kapitalet och använder det på någon annat företag. Sen vill jag bara säga det här med att bankerna inte skulle vara konvalescenter och inte kan vara riskkapital. Det är sant det här. Bankerna ska ju inte vara riskkapital, men de ska ge krediter till rimlig ränta. Det är ju räntorna som är så höga att småföretagen inte har råd att låna. Och bankerna har pengar som de vill låna ut, men räntan är för hög. För det är väldigt tydligt. Securum finns det, de som tog hand om Nordbankens dåliga krediter. De skulle refinansiera sig. De hade alltså krediterna liggande nu hos Nordbanken. Så Nordbanken, vi är tvungna att låna ut till Securum så vi får ingen vinst alls. Så gick de ut på den internationella marknaden Securum. Lånade upp 20 miljarder på kommersiella villkor och fick inte betala ett öre mer i ränta. Inte en promille, inte en något mer än vad man fick låna till ingen vinst alls i Sverige. Det visar att räntorna i Sverige på tok för höga. Anders Eklind, Nordbanken, du får kritik här som du kanske har svårt att svara på från Uddevalla horisont. Men kan man tänka sig en särskild småföretagarränta? Jag har väldigt svårt att tro att man ska göra någon divergering på räntesidan. Och det här med Securum, jag kan som sagt inte kommentera det. Men jag kan säga så här, att skulle Nordbanken generellt sänka ränteskillnaderna mellan ut- och inlåning med 2%, då är Nordbankens hela resultat borta. Så att det är den storleken på räntor och pengar som vi leker med, så att säga. Mm. Nils Karlsson, Almi, du ska strax få komma in här, men riskkapital är ju en sida här, men vi har också stött på här att man kanske presenterar sina idéer på ett sätt som gör det svårt för banker och andra kreditinstitut att utvärdera dem. Ligger det någonting där i problemen att få fram kapital, att de som har idéer pratar inte samma språk som de som är ekonomer och ska bedöma riskerna? Ja, det är bra att du tog upp den frågan, för att jag vill gärna resa den själv.
Vi upplever att ett av våra viktigaste jobb att det är att, jag pratade tidigare om affärsplan, men det är att hjälpa den potentiella företagen eller den existerande företagen att ta fram ett bra material. Vi kallar det affärsplan som beskriver hur ser företaget ut idag, vad har man för planer, vad är det för marknad man ska ut till, vad är det för ekonomi, vilka affärer kommer jag att göra troligtvis inom den här marknaden. Har du ett bra relevant material, man kan påvisa att det, man vet aldrig om framtiden, det är en osäkerhetsfaktor, men man kan påvisa så gott man kan att troligtvis går vi den här framtiden till mötes, vi kan göra de här affärerna, vi får den här ekonomin på projekten. Då ökar sannolikheten för finansiering, det är vår erfarenhet, både hos oss men också hos våra partners, banker och andra. Så att ett bra material, väl genomarbetade projekt höjer förutsättningarna för att komma vidare med dem. Sen vill jag också tillägga i den här debatten, vi fokuserar runt finansieringsbiten. Vi får inte glömma att vi i den regionen vi jobbar i norra Bohuslän, det startas 250-300 företag trots allt. Och det startar många nya bra företag med, som man kanske kan bedöma en relativt hög risk i den. Tack vare att man har ett väl genomarbetat material så kan man ändå sjösätta de här. Så att vi får inte glömma att det är en stor positiv bit, det är en dynamik i det här och det händer mycket ute på företagsmarknaden. Mm. Tack ska ni ha, till slut på temat om riskkapital.